Hej och välkommen till ett projekt som jag trodde att jag inte skulle göra alls faktiskt. Bakom mig ser ni min Audi Q3. Och som ni ser så är den redan halvt särplockad. Som sagt, jag tänkte inte göra någonting utav det här egentligen, utan jag bara delade med mig av några bilder på Instagram och Snap och grejer. Och då var det bara, det var oväntat många som skrev och frågade vad jag höll på med och om det skulle komma några videos om det. Men innan vi börjar prata om bilen så tänker jag bara nämna att kommer förmodligen ha lite annorlunda stil på de här videosna än vad vi brukar ha. Det känns som att vi har bytt stil lite hipp som happ. Det blir lite långtråkigt att göra saker likadant allihop hela tiden. Så att jag passar på att switcha upp det lite grann nu med det här projektet. Sen så är det ett jättestort projekt. Eller ja, det beror på vad man jämför med. Men jämfört med våra vanliga byggen så är det här inte ett speciellt stort projekt. Så jag tror att de flesta här har sett den här bilen förut, men vet nog ingenting om den faktiskt. Som sagt, den har varit med i bakgrunden på kanalen sen vi började i princip. Faktum är att den här bilen är hela anledningen till varför kanalen finns ens överhuvudtaget. Långt innan kanalen hette Westlund Performance, då det bara var liksom min privata kanal där jag bara laddade upp små klipp och grejer. Det startades på grund av den här bilen faktiskt, för att jag hade projekttrådar på typ garaget, Nordic Audi, S2 Forum och grejer. Och då gjorde jag små klipp för att bifoga i projekttrådarna. Och det här var ju bokstavligt talat 10 år sedan, om inte mer. Så det är lite lustigt egentligen att bilen som både startade kanalen och liksom påbörjade mitt bilbyggande överhuvudtaget inte har haft ett eget avsnitt någonsin egentligen. Och det här ifrån början var en 2,3 liters 10-ventils sugfemma på typ 133 hästkrafter och 190 newton eller något sånt där. Och faktum är att det här är min första bil någonsin som jag fortfarande har kvar. Så att jag har ägt den bilen i... Ja, jag köpte den innan jag hade körkort och jag har fyllt 31 nu, så att... Och tro det eller ej, men det är faktiskt mer tid och pengar nedlagt i den här bilen än någon av alla våra andra projekt, till och med bussen. Nu är det i och för sig utdraget på typ 10-15 år i det här fallet, men fortfarande. Även om man bortser från allt jobb och sånt som jag har lagt ner på den, så har den ju ett extremt högt sentimentalt värde jämfört med allt annat. Så det är väl ärligt att mest därför den är kvar fortfarande. Senaste tiden har jag inte kört den så mycket. Som sagt, jag har ägt den väldigt länge. Mitt första projekt med den har varit avslutat sen liksom 5-6 år tillbaka. Vi kan gå igenom det också sen. Jag har ägt den här bilen i mer eller mindre halva mitt liv. Och jag skulle kunna berätta historier om den i flera timmar. Ärligt talat, det finns ett par som är riktigt sjuk faktiskt. Faktum är att jag köpte den 2 gånger. Det är lite weird. Den gången där den blev stulen direkt efter registreringsbesiktningen. Alltså jag vet inte hur de lyckas. Den var ju kliniskt ren när jag parkerade den. Och på 10 timmar eller någonting så lyckas de punda ner den. Så det ser ut som att de har bott i bilen i en vecka. Eller faktum är att polisen tappade sen bort den och i slutet av allting så fick jag ingenting betalt från försäkringen. Det är också en historia som jag fortfarande är förbannad över idag. Men jag ska försöka inte spåra ur så mycket. Om ni inte vill, vi kanske ska ha en historiestund i början av utav varenda video eller någonting. Men nu tänkte jag att vi skulle gå igenom hur bilen ser ut idag. Lite snabbt vad som är gjort med den så att vi alla är på samma sida. Och sen vad det är vi försöker göra just nu, varför vi gör det och lite små grejer där omkring. Så som sagt, en gång i tiden så var det här en vanlig 2,3 liters sugfemma. I dagsläget har den en turbomotor från en Audi 100, motorkod MC2 för er som är Audi-nördar.
kommer vara mycket Audi-nerd-grejer här, så att är du inne på 80-90-tals Audis, då kommer du gilla de här avsnitten. Så värt att nämna, by the way, är att den här motorn kom aldrig i B-karossen, den satt bara i C-karossen. En B-kaross är typ Audi 80-90 och en C-kaross är Audi 100 och så vidare. Men i alla fall, MC2 ur en Audi 100 kom original med 164 hästar eller något sån där. Det var lätttryckare allihopa, så de laddade bara 0,034 eller något sån där. Nu är den här, den är helt original på insidan, har inte gjort någonting. Men sitter en ombyggd turbo utav en kille i Norge som bygger om original turbos. Sen är det egenbyggt grenrör, downpipe, avgassystem. Så för att få det att funka så behövt gjort en massa custom grejer, så att nu är ingenting kvar här fram längre, men jag kan lägga upp lite gamla bilder igen. Jag hade ju en helt custom front mount grej som höll på liksom, och sen hade vi lite fur trim med extra speeder och grejer för att få lite mer bränsle. Men trots allt det är ganska mycket jobb faktiskt. Och sen uppställt ladd. Som sagt, man hade 0,3 original och jag laddade 1,2, så att, i princip ett helt kilo extra. Och då lyckades vi precis ta 200 hjulhäst. Vilket inte speciellt imponerande faktiskt alls. I och för sig var det 200 hjulhäst och typ 400 någonting newton. Vilket jämförelsevis, Saab-motorn som hade 300 hjulhäst hade också bara 450 newton. Så de är ganska vridig, men det finns ingen effekt. Och största anledningen till det är två saker. Först och främst, Audi i sitt genialiska drag har satt insug och grenrör på samma sida. Så att flödet är ju... Och sen problem nummer två, vilket är i princip hela anledningen till varför vi gör det här just nu. Det satt här uppe i hörnet från början. Men det är att de här motorerna hade K1-insprutning. Och vet du inte vad K1-insprutning är, så då det är ingen mening att slösa någon tid på det. Det är samma dynga som sitter i Volvos E-motorer. Du vet, svanhalsinsugna, det stora hålet de har i botten, det är för en K1-grunka. 240 Turbo hade också, Porsche 928, jag tror till och med Lamborghini Countach hade. Det spelar ingen roll vilken bil de satt i, så var det skit på varenda en i alla fall. Men jag ville ändå ha en 10-ventilare, plus att jag hade inte råd med en 20-ventilare, även om jag ville ha en sån på den tiden. Ärligt talat, jag har inte råd med en 20-ventilare idag, för att folk tror att de är värd 25-30 000 för bara ett block helt plötsligt. Men jag föredrar ändå 10-ventilaren, även fast de är i princip sämre på alla sätt och jobbigare att hålla på med och ja, bara jävligt omständiga. Men jag vet inte om ni har snappat upp på det här, men jag tycker om att göra livet svårt för mig. Och som sagt så är bilen reggad med den här motorn sedan många, många år tillbaka. Vilket gör den definitivt den enda i Sverige som är reggad med den här motorn. Nästa stora grej är att det är ombyggt till 5-bult runt om. De här kom 4-bult original. Så fram är det i princip S2-grejer. Och bak är det Audi 100 Turbo? Frågetecken. Så det var så länge sedan så jag kommer knappt ihåg vad det var för grejer jag använde. Men jo, det måste ha varit ifrån Audi 100 bak också. För att den här är faktiskt... Så det här är inte en quattro, det här är en framhjulsdriven modell. Och ännu en gång, då hör jag i princip hälften av tittarna bara sucka och fråga varför. Och som sagt, ännu en gång, på tiden när jag var 16 eller whatever och skulle köpa den här bilen, quattro, det var dubbla priset. Så det var liksom inte en grej. Så jag fembultat, S2 grejer, S2 broms här fram, bak tror jag är original eller från Audi 100 igen, jag kommer inte ihåg längre.
Så det är väl typ det enda egentligen. Resten är mer eller mindre original. Allting är bara, antingen är det ombyggt för att funka med grejerna som jag vill använda, eller så är det bara renoverat, totalt renoverat. Den här är, alltså allting under hela undersidan är ommålad. Det är nya bussningar i allt, liksom alla stag, liksom allt är nytt. Eller ja, nu är det väl inte nytt längre för det var 10 år sedan jag byggde bilen, men you get the point. Sen är han relativt nylackad också, liksom det var ju, jag sånt där, vid det här laget är det 5-6 år sedan, men sen är väl inte perfekt längre, men den är ju inte 35 år gammal i alla fall. Så det är vad bilen är, och anledningen till varför vi håller på med allt det här just nu är som sagt det är på grund av K1-systemet. Jag ska äntligen bygga bort det, ska jag gjort för länge sedan. Bygga bort det och sätta Max ECU. Ärligt talat, jag är lite förälskad i Max nu sen när jag hållit på med bussen. Så jävla smidigt. Och det har varit den största nackdelen med den här bilen har alltid varit den jävla K1-dyngan. Och nu i somras, faktiskt använt bilen mer än vanligt i sommar för att sheriffen har varit obesiktad större delen av tiden. Så jag körde den här mycket. Och sen då, det börjar jävlas lite grann och sen då, ja, lång historia kort, det funkar inte. Och jag tänker inte ens slösa tid med att felsöka det för att det är bara svart magi och dumheter. Så det vi håller på med just nu och det vi kanske ska avsluta den här videon med, det är att jag håller faktiskt på att lyfta ut motorn. Den är redo att lyfta nu i princip. Anledningen till det är för att få en trigger på han, en 62-trigger. Så finns det till vagnarna kan man köpa för att ersätta packboxen i bakkant. Kan man köpa en packbox med inbyggd trigger. Så jag ska sätta dit en sån, men då måste jag ju såklart dela motor och lådan. Men jag tror att vid det här laget har vi tagit de stora grova bitarna så att säga. Så att vi alla är på ungefär samma sida i alla fall. Som sagt, jag kommer att prata om detaljerna mer sen när det gör. Medan jag arbetar med det. Vi ska sluta snacka lite grann och få lite jobb gjort i den här videon också. Nu när motorn är, då kan man ju verkligen uppskatta Audis genialitet. Och det sitter i detaljerna. Som faktum om att vi har 1, 2, 3, 4 stycken tempgivare som alla gör olika saker. Eller faktum är att det sitter 2 stycken givare på vevaxeln. Varav ingen av dem är en riktig trigger. Eller den här tempgivaren som sitter bara i luften här inne på en värmesköld för att starta fläkten ifall bilen är varm när den är avslagen. Och sen min absoluta favorit är att insug och grenröret sitter på samma sida och är så dåligt paketerat så att du kan inte ens få lös, ja nu syns det inte vad det är för märkt, men du kan inte ens få lös bultarna för att hålla i turbon för att bultarna till downpipen är i vägen så att man får ta liksom lite grann i taget och lirka ut samtidigt, vilket är enormt svårt när en motorn sitter i bilen. Så ja, det är som sagt, de är lite omständiga de här motorerna, men de låter ju gött i alla fall. Så att. Och sen har vi ju problemet i fråga, jag ska se om man kan lirka ut en speeder här. Så här ser en K1-speeder ut. Och de funkar i princip exakt likadant som en dieselspeeder. Synd bara att resten av systemet inte funkar lika bra. Här har vi ett annat problem med att bygga till riktig insprutning. Det är att det finns inga riktiga hållare för vanliga insprutare. Så att
Det måste vi också kika på lite grann här. Och det kommer bli lite spännande, för att sprillorna sitter inte i insuget utan de sitter i toppen. Men det finns ju lösningar på allt, och det här är ju inte första gången en 10-ventilare blir EFI-konverterad, så att säga. Så att som tur är så har folk före mig löst de största problemen. Men ja, det är väl allt för den här gången. Nästa gång tar vi en titt på den där packboxen bakpå med givaren. Se ifall vi kan hitta på någonting åt det. Och sen ska vi börja kika på spridarna och spridarbrygga och greja. Det finns ju ingen spridarbrygga heller, eftersom det inte finns några riktiga spridare. Så det är också en grej. Men som sagt, det är nästa gång. Vi ska åtminstone börja klura på det. Se hur vi kan göra. Vi kanske börjar rensa upp lite grann i motorutrymmet, bara för att vi kan. Men ja, det är då det. För stunden så finns det ingenting vi riktigt kan göra. Och tydligen så har jag annat jag måste göra idag. Så att tills vidare.